Och ni ska känna er varmt välkomna hit till Västmanland. Västerås gästas av Väsby den här hockeyallsvenska kvällen. Spelar man bra så brukar det liksom släppa av sig själv så att säga, av naturliga skäl. Daniel Örn, ändå lite sparkapital i honom. Zetterberg! Ja, det smäller ifrån Lukas Zetterberg. Västerås tar ledningen i powerplay. Ja, den skarvas fram och här är Bänker. Och det blir Lundsjö och då blir det som bekant mål. 11 mål nu över de 11 senaste matcherna. Skåningen, han bara fortsätter att leverera. Bernard. Ja, det var en gåva. Och där är 3-0. Jesper Johansson tackar för det italienska slarvet ifrån Väsbys målvakt Andreas Bernard. Och nu är Västerås väldigt nära 3 poäng i den här matchen. Lavois. Ja, det är mål. Är det en styrning där framme? Ja, det är kanske Bittner. Det var Lavois som sköt. Men hur som helst så är Väsby inne i den här matchen målmässigt. Ja, det är det där målfirandet ifrån amerikanen Paul Bittner. Och härligt reduceringsmål här för gästerna. Ja, det är styrning i mål där framme. Han har 2 poäng nu i matchen. Filip Karlsson. Ja, det är ett skott från blå linjen och det är en styrning. Och sen är Västerås tillbaka med 3-målsgrepp om den här matchen. Känner den där känslan av att man kanske var på väg att jobba sig in i matchen. 4-1-målet kommer väldigt kort efter reduceringen. Jansson, vilket fladderskott! Och det är Lundsjö såklart som luktar till sig returen. Ja, det var ett av säsongens fladdrigaste avslut från Jansson. Men det blev en perfekt assist till Lundsjö. Och nu har han gjort mål igen. Boraman. Ja, det blir friläge. Numerärt underläge. Jesper Johansson. 6-1 för Västerås. Jesper Johansson är 2-målsskytt. Och ja, vi är inte ens halvvägs in i den här matchen. Och Västerås leder med hela 6-1 här mot Väsby. En styrning, det är elegant. Det är Johannes Nilsson. Och Väsby, de putsar siffrorna. Och det är ett tjusigt mål. Johannes Nilsson är ju en väldigt sevärd spelare. Och här får han alltså trycka dit sitt 12:e mål för säsongen. Trycker till Ernberg och sen har ni nästa duell där som lär fortgå ett tag. Kemp. Ja, det är ett bra skott. Phil Kemp. Och det är 6-3 numera i ABB Arena Nord. Tredje raka segern här alltså som kommer mot Väsby. Och Väsby alltså 5:e raka förlusten för deras del. Ja, där är det här målkalaset över. 9 mål blev det, fördelat på 6 för Västerås och 3 för Väsby. Och det är 3:e raka segern för Västerås.